Ja, okej. Okay. Ja, men det blir bra. 75 nya kommer det imorgon. Alltså, vi kommer tjäna så mycket pengar. Vi måste ha bättre lärare. Seriöst, jag ska anställa så mycket bättre lärare. Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Academia School Simulator chefskola. Det är jag som heter Anne. Och våran skola, det gick inte så bra att vi fick evaluation och vad folk tyckte om våran skola. Men vi kommer anställa bättre lärare till imorgon, tänker jag. Vi kanske gör det direkt faktiskt nu vi faktiskt har råd. Ska vi ha en jättebra lärare? Kolla här, signing bonus. Vad kostar den här per dag? 300. Kolla den här. Bean lampa. Ja. Hire, bam. Och så tar vi den i superklassrummet här. Så det kommer en riktig utmaning. Och vad med det här då? Tristan Angels. Ja, men den tar vi också. Då tar vi här superklassrummet. Nej. Nej, vänta. Nu händer någonting. Staff, teacher. Där har vi honom. Tristan. Och så har vi honom här. Bam. Super. Duper. Då har vi två superlärare som är redo till imorgon. Och bara, då tar in allt. Jag har tänkt vi ska bygga ett stort bibliotek. Och ett stort i mitt huvud tänker jag bara, det kanske blir bättre då för ungdomarna. De kanske blir lite bättre då. Jag har ingen aning. Och vi ska bygga en större toa, två stycken toaletter tror jag. Och så ska vi bygga ett jätte vi börjar med en stor kafeteria till. Det tror jag är smart. Lite nervöst över det, men jag tror att det är en bra idé. Okej, så börjar vi med vi gör så här. Oh, kafeteria, nej, kitchen. Och så vill jag ha en dörr hit då, tänker jag. Nu ska ni se vad Danne tänker. Så här. Så stort. Och så ska vi ha... Först... Åh, Jesus. Allt kostar så mycket pengar. Okej, okay, orange wall ska vi ha i det här området, tänker jag. Jag vet inte varför, men jag tänker det. Och så tänker jag så här. Och så tänker jag... Då man dör ut där. Då ska vi ha en dörr ut ditåt som är... staff door. Så bara de kan gå in där. Och likadant åt alla håll egentligen, för det är bara staff door. För här ska vara kafeteria. Eller det ska i köket. Och så säger objekt. Och så här, Jesus. Och så säger refrigerator. Bam, bam. Och så kitchen sink. Bam. Och så sen så har vi... Jesus, gjorde jag ett fel nu? Jag tänkte jag ska tänka att stå mot varandra så. Och sen ska vi ha stove. Och ska man ha... Bam, bam. Kolla här nu. Nu kan vi göra hur mycket som helst. Men vad är det här? Vad är det här? Okej, okay, vi ska göra så här. Nu snar vi in en monitor till här. Jag har ingen aning om det löser någonting. Jag har ingen aning. Men det är det enda jag kan göra. Jag vet inte, det är ingen som klarar det här. Ja, men vi bygger vidare tills vidare. Bygger vidare tills vidare. Och så ska vi ha floors. Floors. Kitchen tile, tack. Bam. Kolla här. Perfekt. Kan inte bli bättre. Och sen ska vi göra så stor kafeteria. Så det är helt galet. Nej, inte så stor. Men vi ska göra en stor i alla fall. Vi börjar med att göra själva zonen. Så här stor. Kolla nu. Så. Kafeteria. Nu snackar vi. Nu snackar vi. Jag vet inte om det här är en bra idé. Men jag gör det ändå. Sån är jag. Oj, Jesus, här slutar kafeterian. Gissa så stort jag gjorde det. Är det en bra idé? Jag vet inte, men jag gör det. 3000 spänn, så mycket dyrt. Så dörrar, då ska vi ha dubbeldörrar. Alla kan gå igenom dem, va? Two doors are better than one, ja. Så, kom in hörni, kom in hörni. För då har vi väg in för dig som kom in med leveranser. Smarta Danne är framme, all right. Och så sen, just det, nu ska vi se här. Vi måste fortfarande göra klart allting. Ingenting är klart. Jag har inte fixat något. Nej, vi ska se här. Elände. Floor. Där har vi kitchen tile. Vad ska vi ha här inne då? Marvel, är det dyrt? Det kostar ingenting. Men det här kostar 15. Grass. Men jag vet som inte. Wooden. Brick floor kitchen. Jag har ingen aning. Men vi kör på yellow. Yellow blir bra. Wow, snap vad dyrt det var. Ja, men det kostar det, smakar det, så kostar det som alltid säger. Så, perfekt imundo.
Och sen så gör vi så här. Och då måste vi ha en vending machine, en ny tror jag. Så här, vending machine. Hörrni, köp det vet jag. Det får ni göra som ni vill. Ska vi säga plate counter. Och tänker jag att det här ska vara liksom åt sidan här. Så, så. Och sen ska vi ha food counter. För jag misstänker att det här är att kidsen ska hämta mat. Det är det som är själva grejen liksom. Så. Och sen ska vi ha table. La table. Så, så. Åh, gisses. Och så. Perfekt. Då fortsätter vi likadant. Massproducera. Oh snap. Här snackar vi. Nu snackar vi kvalitetsställe. Och så ska vi ha massa kitchen staff här sen också. Men det öppnar vi sen när det är klart. För det är inte, kafeterian är inte öppen här än, tror jag. Jag vet inte om det räknas än liksom. Men de tar ändå hit liksom, personalen ändå börjar gå hit än. Så det, jag antar att vi måste typ göra klart det här. Ja men det blir bra. Vi fixar det. Lite nervöst över den här massproduceringen, men det blir bra. Jag tror på det här hörni. Vi behöver inte ha något utrymme här emellan inte. Åh, oh, jisses. Och så. Huh. All right. School expansion, junior. Den där vi gjort. Collect, kan jag inte ta den då? What? Men jag har ju gjort det. Får jag inte göra klart det då? Cancellation. Nej. Kanske, jag måste kanske välja den. Okej, jag måste välja den här först, den andra först. Så ska jag två. Men imorgon får vi en massa elever. Jag insåg att jag kan också få in fler freshmen och sophomore. Jag räknar lite snabbt på det. Det borde räcka. Jag kanske till och med ännu fler. Men sen har vi junior. Ja, oh, jisses vad det här kommer ta tid. Jag måste ha då cooks. Vem är? Så, perfekt i bunden då. Kan vi ta en worker så går det lite fortare här. Så det här går inte. Och nu ska jag bygga janitor's office. Är lite större. Och sen bygger bibliotek. Jag har en plan. Janitor. Vi vill ha så stor. Jag vill kunna se liksom distansen lite grann. Så man får lite fint. Och man känner att blue wall blir bra. Så man får ändå känna att det är lite separering från ordinar. Oh, kan man, ska man ha. Jag tror det är lika bra att det kan gå in ordinarie kids här också. Men jag tänkte att det var skönt att man kan se ut här och känna, ah, där är utomhus. Vet som alla andra ställen, de ändå har en utomhusgård. Så kan man känna, se saket och säga, där ute kan man vara. Det tror jag på. Det är bra. Floors, tack. Och de ska ha. Nej, de ska få marble. Varför inte? Det är jättebilligt, så varför inte? Kitchen, vad ska jag säga? De ska ha massa saker. Vi bygger bara på och hoppas på det bästa. Varför hittar jag aldrig vad som är janitors? Där. Ja, oh, men jag kan inte se. Kitchen sink alltså. Okej. Okay. Varför ska de ha kitchen sink? Det förstår aldrig jag. Ja, men de får två såna här. Varför inte? Bam, bam. Jag vet inte om det är för att de ska kunna sitta ner allihopa här. Eller vad som gäller riktigt. Men jag kan lägga en till stol här bara för skojs skull. Okej. Okay. Så vart har vi egentligen? Finns det något område som har liksom det här är soptunns? Jag tror inte det. Så vi har en trashcan här. Så, två stycken. Sån ja. Just det, måste vi också ha här inne. Här kommer de slänga massa annars. Så det tycker vi inte om. Och en vattenfontän ska de ha. Självklart, kom inte och drick vatten. Kolla fönster, vad fint hörni. Danne fixar så fint. Ja just det, kolla här nu. De tittar ut, de går ändå ut här nu. Det här blir perfekt. Ah! Hur bra som helst. Potted plant hörni. Potted plant. Jag vill göra fint för mina elever. Okej, vi måste höja tempot här lite grann. Så vi får lite, jag vill en dagen. Nästa dag ska komma nu. Det kommer nästa dag nu. Och vi kommer få så mycket cash. Och jag vet inte, jag ska bygga, det första vi ska göra världens största library. Fast först ska vi kolla liksom på to-do-listen. Vi ska se liksom hur bra allting går. För vi får ju bättre en högre klass nu. Och då får vi ha två stycken som är sjukt mycket bättre lärare.
Och jag är lite såhär, jag vill ändå att de ska vara nöjda. Jag vill att de ska känna att det här stället vi var på. Jag vet som inte, vi har andra lärare. Jag kommer inte ihåg, jag vill se deras statistik. Jag vet inte hur bra de är. Och sen just det, vi kanske ska kolla, vi kan få en till rektor. Så vi kan få någon som kanske har lite mer skinn på näsan. Som kan vara lite mer argis. Vem vet. Vi får ändå 6000 mer per dag. Jag verkar vara bassproducerat. Okej, nu ska vi se här. Kom in allihopa. Fick 6000 till det där. Och så mer alla andra elever, hörrni. Var beredda nu. Nu kommer det massor med elever. Kan ni bygga här nu idag? Det är dags för er att bygga som tusan, mina kära byggarbetare. Jesus Amalia vad ni ska bygga. Nu kraschar typ allting. Wow, snap! Jag måste spara på riktigt. Det här händer, nu händer någonting. Jag kände det. Så, perfekt. Nu, alltså Jesus, det är nästan 300 elever! Alla kom samtidigt! Okej, den där är vi klar med. Bam! Build senior classroom, det måste vi också göra. Okej, okay. Och sen 300 studenter. Ja, men det kan vi säga gräva. Vi måste bara ha 6 stycken till. Det kan vi göra till imorgon. Vi drar in 3 dagar. What? Hur många till kan vi ha? 1, 2, 3. Så. Det är rymdsäkert. Det blir jätte... De får plats. De får göra plats helt enkelt. Vi rymmer mycket som helst. Vi måste göra ett senior också. Jag kanske ska ha gjort det. Då kan man ju som ha ännu mer. Alltså, vi får 14 000 per dag. Okej, nu snackar vi. Nu ska vi göra... Okej. Nu ska vi se vad vi kan göra. Jag blir taggad. Det är som man vill bara bygga vidare och hoppas på det bästa. För nu har vi ändå som funkar. Då kan vi göra en korridor hit då, tror jag. För jag vill ändå göra... Vi får göra så, tror jag. En korridor som går hit. Och så får vi som ännu mer utrymmen här. Så vi måste flytta det steg till, tyvärr. Så och så. Och... alltså, gud, vi måste ha en till. Det här går inte. Arbetarna är så långsamma. Bygg nu! Bygg nu! Spring och bygg! Spring och fixa! Nu kör så här. Bam! Och så ska vi ha en dörr. Vi ska ha en utåt dörr. Så. Oh, just, jag funderar om jag ska göra en till gärna. Kan man ha fler principals? Det kan man ha, tror jag. All right, för då vill jag ha office. Nu ska vi göra ett stort office här. Bam! All right, kan man, jag skulle vilja högprioritera offices. Offices. En blå vägg, vi fortsätter med det på det här stället. Det är blå väggen. Så de bygger ihop sig lite grann här. Jag hoppas att folk tycker att det här är kul. Jag är jätteladdad för det här spelet. Bara för att det är så kul att bara låtsas veta vad jag håller på med. Här ska vi ha wooden. Nu snackar vi rektor. Rektorrummet. Objekt. Och så ska vi se... office. Administrativt. Okej, nu är det. Och så ska han eller hon ska ha så här fönster bakom sig, tror jag. Och så ska vi ha massa fler stolar. Så. Och vi ska ha en faxmaskin. Och vi ska ha en sån där grej. Perfekt. Alltså, det är så bra. Nu snackar vi. Vart tusan hade man de där fönstren? All tack. Vi ska ha en klocka så de kan känna... Ja, de känner pulsen i det här rummet. Det är klockor på båda hållen. Det går inte att göra. Nej. Okej, då ska de ha... jag känner ändå att man bygger vidare på det här. Jag vet inte riktigt vad fönster. Där har vi det. Hardog. Det går inte att bygga förrän allting annat är klart. Ah, kom igen, hörni. Rowdy student. Vad i hela friden är det som händer? Okej, vi måste bygga. Vi ska bygga vidare här ute, tror jag också. För jag vill göra det lite fresh. Jag vill göra det lite fresh och härligt. Då ska vi göra en väg. Vi kan bygga ut här. Så här. En på tre. Så. Och sen så har vi... Så blir det. Och så. Perfekt. jag blir verkligen såhär när man håller på med det här. Att det är någonting med strukturen i mitt huvud som blir verkligen bara... Att det är lite skönt. Att man får liksom bygga som jag vill och hur jag tänker. Och ändå om det går bara fort nu. För nu händer grejer här. Nu bygger de på som tusan. Jag tror vi ska haft en till. Hur många monitorer har jag egentligen? Jag tycker jag har anställt hur många som helst. 5. Okej, okay, ja, men vi ska ha en till monitor. 6 stycken, det blir bra. Janitors. För vi måste, när de är klara. Vi måste ha mer arbete, det här går inte.
Hörrni, bygg nu. Vi har så många arbetare nu så de vet inte vad de ska göra. Just det, zon. Då vill jag ha common area i det här området också. Bop, bop, bop. Så. Ah. Ah. Vi ska ha en så strikt rektor sen. Alltså, vi ska ha en så arg rektor. Ja, det kommer mer byggmaterial också. Jag tror det är det som tar så lång tid ibland faktiskt. Kolla här, de har stökat ner igen. Vad är det här? Ska jag måste ha fler cooks? Och janitors ska vi ha fler av. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, men 10 totalt. Perfekt i mun då. Men du, vad hände med... Han, jag ens ser mycket de fyller ut med här rummen nu. Jag tänkte, nej just vi har inte... Jo. Vi har ju massa sådana nu, men vi har, jag fyller bara inte i det. Vi har freshman 100, sophomore 100, junior har vi 90. Jag vill ha fler, ta in fler. Ta så, vi har 100 av alla. Det blir lättare att räkna så, tänker jag. Det här blir jättebra, hörni. Jag tror att imorgon, då ska jag bygga vårt bibliotek. För nu har vi så mycket, alltså vi har så mycket pengar nu så det är galet. Vi kan ha fler workers som kommer imorgon, tror jag. Vi har en till nurse. Jag anställde den på sista dagen. Kanske dumt, får en lön imorgon också. Vi tar en sån. Och så tar vi monitor. Perfekt. Nu har vi mycket cash. Hardaug och cash vi har. Okej, då vill jag göra så här. Alltså gud, nu ska jag bygga ett bibliotek som det bara skriker om. Och alla ska kunna gå dit när de vill, tänker jag. Och vänta nu, nu ska vi se. För jag tror det är bra att bygga. Gör så här. Vi bygger en till dörr in till doors. Och så har vi en till dubbeldörr här. Så att han kan gå in den här vägen. Och så vill jag bygga toaletter åt ett håll här. Första steget. Det går fort. Det går fort att bygga toaletterna, tänker jag. Bara hitta dem. Nu ska vi se. Toilet. Då gör vi female. Okej, då gör vi... Vi gör female... Vi är ganska stort, tror jag. Eller 5x5 gör vi. 5... gånger 50 hållet. Och sen gör jag nej och så gör jag mail. Eller nej, vänta, vi gör så här. Glöm det. Vi gör så här. Kan jag okej. Ja, det är där, det blir bra. Så gör vi 1 2 3 4 5 5 gånger 5 där också. Alltså jag vet inte hur man fixar det med Rody student. Jag fattar inte det. Jag ska göra office förklara. Jag ska ha så strikt. Jag ska ha så många rektorer nu. Så att vi kommer bli helt galet. Ni ska bara veta att man fixar alla bullying problems på det här stället, alltså. Hej, så. Och så ska vi ha, ska vi se, jag hittar aldrig igen någonting. Jag har fortfarande inte lärt mig det här, alltså. Ska vi se, en väg uppåt och en väg ditåt. Det är så här bullying instant. Nu förstår inte jag. Filing cabinet. Kan de bygga klart det? Det gjorde de. Perfekt. Nu ska vi se här. En principal. 5000. Nej, det går bara att ha en principal. Åh nej. Ja, men du. Principal. Nu kan du uppgradera ditt område här då. Edit zones. Office. Remove zone. Så. Och sen så tar vi bort objekten i den här zonen. Tar vi bort. Så då får min rektor gå till andra stället, tror jag. Jag tror att hon gick dit direkt faktiskt. Undrar om de gjorde det. För då får man ett stort rum där. Då kanske allting löser sig, tänker jag. För då vill jag göra om kliniken här. Jag vill göra den större nämligen. Inte för jag vet om det behövs. Men jag vill ändå göra det. Så. Och sen så vill jag bygga ut. Så vi får liksom en större ställe för... För våra stackars ungdomar. Ifall de blir sjuka. Så stort ska det bli. Kolla nu. Ja, bra. Nu måste de bara ta bort allting där också. Kolla vad mycket folk. Bullying. Men vad tusan, lägg av med mobbingen. Jag sa att ni skulle lägga av med det där nu. Allt kommer bli bättre där jag får bättre. Min rektor här med stora. Jag tror det kommer bli bättre nu. För min rektor där kommer vara så mycket hårdare nu. Fick jag pengar nu för jag tog isär saker. Right? Jag visste inte att det gildes. Toilet. Okej, okay, nu är det. Bam. 600 spänn per toalett. Det är ju helt sjukt. Okej, men det är lugnt. Så, och så ska vi ha sink på andra sidan. Ska vara åt rätt håll den här gången.
Då så kan vi ta zinka på andra sidan. Massor. Och så då kan han urinad också, för det brukar det gå fortare för grabbarna då kanske. Så, perfekt. Kolla. Och nu snackar vi. Nu snackar vi. Vi ska göra bibliotek. Och då är frågan, hur stort det är stort då? Jag har ingen aning. Är det där stort? Det där tror jag är ganska stort, va? För då tänkte jag, man kan fortsätta bygga vägg åt det hållet nämligen. Ah, just det. Tänkte ni inte på, va? Nu ska vi ha orange som är så fint. Så. Och tror att det här blir ganska... Vi gör ett steg större, så till och med. Nu är ni. Dubbeldörrar. Bam. Jag tycker bara det här är jättemysigt. Okej, okay, vad har vi andra? De har vi grått nästan. Det är lite tråkigt, men vi kör på den då. Samma tema. Men Roy, vad betyder det? Hör du? Vito. Vill du gå på toa? Men gå på toa då. Han är history. Han går minus det här. Trades bully. Hur blir man av med bully alltså? Ska man måste ha fler anställda som monitorer? Så, gå monitor här nu. Gå en runda. Hon går själv ut dem i alla fall, det är bra det. Ska inte mobbas, lägg av med det där. Lägg ägg, säger de. Och så lägger de ägg. Som mobbare gör, vet ni. Okej, objekt. Nu ska vi se här. Library. Kolla nu. Åh. Nu snackar vi. Library, hör du. Okej. Och så ska de få sätta sig. Och så får de sätta sig här och om de vill sätta sig. Och vi ska göra lite utrymme här emellan, tror jag. Ska vi ha lite mer spacious. Så det blir lite sådär lite fräscht. Vilket håll är den här stolen nu? Är det åt det hållet? Okej. Okej, så. Och så nu har vi så. Och nu har vi alla hållen ska bli bra så. Och där. Perfekt i mundo. Så vill jag ha, nu snackar vi. Soptunna emellan. Jajelåta. Och sen vill jag ha något fint också. Kan vi inte, har vi inga Vart tusen är det alla fina grejer där? Om jag vill ha en blomma, finns det inte någon? Det är ingen som har bara, det här är blomman liksom. Det här är potted plant. Men det är inget område som den är i alla fall. Det är bara, den är bara där. All right. Så. Perfekt. Nej, jag glömde bort att det finns inget. Ups, hörni, förlåt, det finns inget floor här. Bathroom tight, hörni. Jag ber om ursäkt, hörni. Ska inte behöva gå på toa på marken så där bara rakt upp och ner. Det där kunde ha blivit awkward. Okej, vi behöver fler janitors, tror jag. Eller cooks. Och sen har vi janitors, så. Och sen har vi, vi ska ha en monitor, så. Okej, nu vill jag se här. Jag hinner aldrig kolla vart alla elever ens sitter. Jag hinner aldrig kolla om de går in i junior. Janitor, nej, här. Jag hinner aldrig titta på deras klassrum. Jag hinner bara fokusera på att bygga hela tiden. Men jag tror det är bra att man måste ha som båda sidorna så de kan välja vart de vill gå. För annars blir det så svårt för dem att... För jag tror att här ska vi gå upp senare, då har vi nästa nivå av elever, tror jag. Vi påbörjar det direkt, vet ni. Senior, nu snackar vi, kolla här. Ska vi ha två stycken som är 8x7, tror jag. Då gör vi så. Och sen så... Eller... Så är 8x7. Var den här 8x7? Ja, det var den, okej, bra. Det här kommer bli bra. Vi har ju råd liksom för första gången. Och vi fortsätter. Vad orange? Jag gillar det här. Det är snyggt med orange faktiskt. Vi kör det. Så. Nu du. Så och så. Gud vad bra. Nu känner jag mig duktig. Och sen så gör vi en simpel dörr där. Och en simpel dörr där. Och sen floors, vad ska vi ha snyggt? Vi ska ha fint golv här inne, för att vi har råd med det. All right. Fräscht och snyggt. Så in i bara tusan vad snyggt. Classrooms. Det får vara långt det här klassrummet, tror jag. Det får vara lite fel, annorlunda format i det här fallet. Så. Så har vi en stol där och en stol där. Åh, vad bra. Okej.
Och sen ska vi, pausa innan det stängs av. Vänta, hur många rymmer vi då? Nu ska vi tänka här. Det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Så 6 gånger 5, vad är det, 30? Ja, där är det. Och sen tar vi 2 sådana gånger, så det blir alltså 60 elever. Och nu spar vi ju en dag, det är ju perfekt. Eller om det, det kanske är specifika dagar som kan komma i och för sig. Men jag tänker att vi drar till massa såna här. Då har vi ju liksom de redo, 60 elever. Det är perfekt. Awesome, nu kan vi bygga vidare. Det kommer mera. Okej, okay. De här eleverna, de är fokuserade. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Nästa dag. Men jag bygger på. Sån är jag. Ui. Det här kommer att bli bra. De här, de ska ha så bra lärare, så det är helt galet. The school is dirty. Nej. Är min skola smutsig? Måste jag skaffa fler, janitors alltså. Det där förstår jag mig inte på. Får jag anställa fler janitors? Ja, men det är inga problem. Det är vi van vid att göra på det här laget. Det är det enda vi gör. Vi anställer janitors. All right. Bullying incident. Vad i hela friden? Vem är det här som bråkar? Staff, tack. Nu ska vi ha en... Vi måste ha en... En till monitor. Får vara här och bara hänga runt. Alltså det, jag fattar inte. Hur löser jag det då om jag har en rude student? Hur löser jag det? Kan man kicka ut dem? Är det det som är grejen? Jag skulle ifall jag kunde, men jag kan inte. Blir det här zone requirements? Ja, det blir rätt då. Whew. All right. Jag tror jag måste ha mer grejer i korridorerna här. Jag tror det är dags för mig att fixa lite... vänta, där ser vi klinikbädd. Vi byggde ut det här området, ja. Jesus. Klinik, vi tar en till medicin cabinet. Vi tar en till stol. En till stol, varför inte? Det är ingen ordning där inne. Jag bara byggde. Jag fick inte bytt och jag bara, här blir bra. Samma matta också, här blir bra. soptunna får ni en till också. Här blir bra. Det är fint, det är bra system för mig. Jag bara kör min grej. Det blir bra, här byggs. Kan vi ha någon mer, vart har vi dem då? Ska vi se här, jag vill ha vending machines. Vatten här. Så, och en vending machine. Kolla vad bra. Den här skolan alltså, det blir den bästa skolan. Bara vi får lite mer system på det här och lite mindre mobbing. Vilket skulle vara trevligt om de bara slutade. Och de bara kunde sluta mobba varandra, skulle vara jättetrevligt. Okej. Så. Vi gör så här. Och bank. Bank. Och. Så. Och. Där. Och där. Åh, snap. Det här blir bra. Okej, vi tar en till. Här emellan så får det till. Det här blir lite konstig ordning, inser jag. Nu hoppar jag över lite grann där, men det blir bra. Så. Vi får lite mellanrum, bara för att det ska kännas lite luftigare. All right. Det behöver inte vara luftigare, det behöver bara kännas luftigare. Okej. Okay. Så ett, och så har vi... Det finns nog två här faktiskt. Ja, jag tror det. Så kolla. Och sen tar vi en till. Där. Och... Nej, vad tusan. Så. Ja, okej. Okay. Ja, men det blir bra. 75 nya kommer det imorgon. Alltså, vi kommer tjäna så mycket pengar. Vi måste ha bättre lärare. Seriöst, jag ska anställa så mycket bättre lärare. Man skulle kunna bara... Skulle jag kunna bygga ihop de här klassrummen? Och typ ta en dörr i mitten så man går igenom. Det blir lite konstigt. Ingen aning. Jag har ingen aning vad som gäller. Det enda jag vet är att vi har ett problem. 70 transfer rate. Vänta, det. 70? Kommer alla imorgon? Då måste vi ha seniors. Då måste vi ha lärare. Men då anställer vi dem imorgon då. Det blir perfekt. Perfekt. Chris, snygg tröja, jag gillar den. T-tröjan. All right, vi kan hinna gå in nästa dag och se vad som händer där. För jag får så mycket pengar, det är helt galet. Men jag vet inte, nu måste jag bara hitta bättre typ anställda. Okej, nu ska vi se här. Find more, tack. Här har vi någon.
Ooh, och hon också. Language, hon var jättebra. Vad kostar den här? Kostar lite. Ja, men vi har råd. Ooh, snap. De här var hur bra som helst. Hon, du får vara nya där. Och du då? Johanna. Oh, snap. De var inte än. Vi kollar på honom. Vem är bäst? Hon har lite mer, lite mindre art och PE. Och det här då? Oh, hon var bra. Elisabeth. Nej, men du, den här tar vi. Så, bam. Kan jag kicka honom här i början nu då? Wow, snap. Okej, för jag tror att de har faculty room. Nu har vi två faculty room. Då kan de bara hänga lite igen vart de vill. Fick vi ännu mer pengar? Fick vi så mycket pengar? Okej, den där har vi klarat av. Tack så mycket. Den har vi klarat av. Tack så mycket. Vi har inga mer to do eller grants just nu. Vi har gjort allt. Vi har lyckats med allt. Och nu är det bara synd att, för vi går så mycket pengar plus, men vi har så mycket, jag har ingen aning vad. Liksom, och nu bara, ja, nu ska jag anställa bättre, typ, jag kan ju bara bygga på och bygga vidare egentligen. Men vi har ju som liksom gjort alla to-do-grejer. Vi har gjort alla grants. Och vi har fått in sjukt mycket elever. Och, jag menar, vi går plus 17 000 spänn varje dag. Vi har den råd, jag vet inte vad det innebär. Jag har ingen aning vad det innebär faktiskt. Men jag antar att det här är som, jag vet inte vad. Jag menar, slutet skulle vara att man liksom klarar av alla dagar, att de liksom, och de bara graduate, de liksom går ut skolan. Men jag har ingen aning vad som liksom gäller. Uppenbarligen så kan jag bara anställa folk, och jag har, går ju plus 17 000 nu varenda dag. Och vi har som inga kostnader egentligen som är väldigt höga. Så jag menar, det är ju nice. Jag menar, även våra workers som inte kommer göra någonting just nu, kan jag ta bort non-worker, nej, låt dem vara kvar allihopa. Jag kan kicka några här, kolla de här, ettorna. Kicka dem. Hej då, tack för att ni hjälpte mig i början. Men det gick slut, gick över. Så, okej, vänta, paus. Nu ska jag anställa bara nya lärare. Behöver inte vara de bästa, men det ska vara bra. Ja, anställer dig. Dig anställer vi. Så, superlärare. Superlärare, sa jag. Superlärare. Nya. Där har vi en superlärare. Perfekt. Bam. Nu har vi bara jättebra lärare. Kolla här, vi har några som är lite sämre, men de är fortfarande bra. Så, du kan inte gå. Vi går fortfarande plus 17 000. Det var som ingen kostnad. Alltså att anställa dem, de kostar upp 300 per dag. Och ta bort de andra som hade också mycket pengar per dag. Så jag menar, nu är det bara att man ska bygga vidare på det här. Men jag tror nämligen att här avslutar vi den här serien egentligen. Jag vet inte om man kan bygga vidare på det här på något sätt. Och liksom om man ska göra något smartare. För det finns som vi har byggt än. Och spelet är ju som, det är som i alfa. Så de har inte, det man ska inte bygga vidare på. Men jag är taggad på såna här spel. Jag vet att de här som gjort det här spelet har gjort Prison Architect, som jag har varit lite sugen på. Vilket är mycket, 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 mycket mer avancerat. För du ska hålla på med liksom vattenledningar och allt såna grejer. Men det finns ett annat spel som heter Oxygen Not Included, som jag tycker verkar ganska roligt. Där man ska överleva i en rymdbas eller något sånt där. Jag är lite sugen på att köra det, för jag har det nämligen redan. Och så jag är sugen, men det är jätteavancerat det däremot. Och det kan bli en ganska lång serie. Så jag tänkte, jag låter er skriva kommentarerna här nere vad tycker innan jag påbörjar någonting där. Det här, vad tyckte ni om spelet? Tyckte ni det var roligt? Tyckte ni om chefskolan? Det är lite synd det här. Jag vet inte hur man blir av med bullying. Eller att de håller på att dryga och jobbiga och sådär. Jag tror att det är liksom bara liksom, man ska ha med bättre monitorsystem kanske. Man kan ju bygga om, alltså hålla på att bygga och göra snyggt med lockers på rätt ordning. Och skulle jag bygga om från början skulle jag göra tre i rad. Och jag skulle liksom tänka ut andra områden på annat sätt. Men jag tycker att det är lite grann vad det är, och jag tycker det är nice. Det är kul. Och jag menar, där kan man sitta och tycka och bara bygga vidare. Nu gör jag till office, gör jag en till skola, så gör jag ditt område där och bygger vidare. Men jag tycker det är snyggt. Jag vill ändå den här serien här i alla fall. Men se om du tycker där nere. Kanske att jag gör en till skola någon gång. Ingen aning, men det får bli vad det blir i alla fall. Tack så mycket för att du tittade, tills nästa gång. Det är jag som är Danne, och hej då!